Är grov brottslighet något att bekämpa, något att försöka motverka och nedbringa? Formellt sett anser naturligtvis de flesta det, även politiker. I praktiken kan det dock bli komplicerat, som vi snart ska höra när vi tar del av inlägg från företrädare för regeringspartierna i en riksdagsdebatt. Det finns samband mellan invandring och brottslighet så tillvida att invandrare är överrepresenterade. Det gäller inte bara utlandsfödda utan även deras barn. Stapel 1 i diagrammet visar etniska svenskar, stapel 2 barn med utländska föräldrar, stapel 3 invandrade med svenska medborgarskap, stapel 4 visar utländska medborgare. Brottsligheten har ökat under de senaste decennierna. Särskilt dramatisk har ökningen varit för våldtäkter. Sedan år 1975 har de anmälda fallen ökat flerfaldigt som framgår av detta diagram till mer än 6500 fall år 2011. Vilka är förövarna? Här finns en särskilt kraftig överrepresentation för vissa etniska grupper, närmare bestämt män från norra Afrika och västra Asien. De bruna staplarna här representerar araber. Den blå stapeln representerar italienare. Men detta diagram är alltså ganska gammalt. BRÅ har gjort en motsvarande undersökning ett decennium senare som förmodligen visar någonting annat, men tyvärr så är inte resultatet där offentligt. En stoppad invandring från dessa områden skulle alltså ligga i svenska kvinnors intresse. Det skulle vara ägnat att minska antalet våldtäkter. Vad Sverigedemokraterna föreslog i riksdagen var dock något väsentligt mer begränsat. Blågula frågor intresserade sig på 90-talet för vilken utsträckning utländska brottslingar dömdes till utvisning. Det visade sig att av dem som begått så grova brott att det gav fängelse blev bara i genomsnitt 16% dömda till utvisning. Domstolarna har möjlighet att döma till utvisning, men de använder sig av denna möjlighet bara i undantagsfall. Vad Sverigedemokraterna genom Kent Ekeroth motionerade om i riksdagen var att utvisning skulle bli den normala påföljden för utländska medborgare som begått grova brott i Sverige. Kristdemokraternas Emma Henriksson hade detta att säga. Tack så mycket, fru talman. Ja, man kunde ju önska att det var första gången man hade behövt höra sånt här. Men tyvärr är det någonting som förekommer ganska ofta i Sverigedemokraternas retorik. Man målar upp en bild av de värsta brott som vi kan utsättas för. Våldtäkt, mord, brutalt våld. Och så sammanknippar man det med invandrare. De som lyssnar ska få en känsla av att människor som har fötts någon annanstans än i vårt land, de har någon annan typ av gener, lite våldsammare gener, de ska vi inte ha här. De ska vi utvisa. Men min fråga till Kenneth Ekeroth är det så att Sverigedemokraterna menar att genuppsättningen hos människor som inte är födda i Sverige eller i något av våra nordiska grannländer är sådana att man som människa blir mer våldsam? Man kan naturligtvis, om man så vill, diskutera orsaker. Rimligen handlar det om två faktorer. Ett, arv. Två, miljö, som formar människor både i Sverige och utomlands. För de utlänningar som tar sig till Sverige kan tillkomma två faktorer. Urvalet av individer som väljer att flytta. Påverkan efter ankomsten till Sverige. Ungefär som för våra politiker. Där kan det röra sig om dels ett bestämt urval av vissa slags individer, dels en partiinskolning i fördömning och lydnad. Som finns i forskningen om att det faktiskt är andra omständigheter som ligger bakom vilka där som befolkar våra fängelser. Samhällsfaktorer som gör att människor som är uppväxta i vissa typer av miljöer där arbetslöshet är utbredd, där det förekommer mycket missbruk och andra faktorer som ger en otrygg uppväxt, att det är det som faktiskt ligger bakom.
Det är väl ovidkommande utifrån det som motionen gäller. Dessutom är påståendet osant. Överrepresentationen i brott sammanhänger inte bara med kön, ålder och socialgrupp. Även etnicitet spelar roll, som framgår av detta BRÅ-diagram. Jag tar gärna en debatt om brottslighet. En debatt om vad vi kan göra för att människor inte ska begå brott. För som jag ser det är det stora problemet med de allvarliga brott vi har i vårt land att de överhuvudtaget förekommer. Och att det är de förebyggande åtgärderna vi ska satsa på. Tack. Ja visst, och den åtgärd som SD föreslår är just förebyggande på två sätt. A. Särskilt brottsbenägna individer förpassas ut ur Sverige, varigenom det inte kan begå fler brott här. B. Detta kan dessutom få en preventiv effekt, så tillvida att det avskräcker andra brottsbenägna utlänningar i Sverige att begå brott. Att måla upp en bild av att det är människor som har kommit till Sverige från något annat land, att det är de som befolkar våra fängelser. Sanningen är att cirka 28% av de intagna på svenska fängelser är utländska medborgare. Till detta kommer ungefär lika många utlandsfödda som har fått svenska medborgarskap. Redan detta ger en majoritet. Läggs till detta personer födda i Sverige men med utländska föräldrar, så handlar det om 70-90% med utländsk bakgrund. Att det är det att de är utlänningar som är det stora problemet? Problemet är inte att det är utlänningar eller invandrare. Problemet är att det är grova brottslingar som har gjort andra människor illa och riskerar att fortsätta göra det. Det faktum att de saknar svenska medborgarskap öppnar möjligheter att vidta åtgärder i form av utvisning. Utan man vill måla upp en bild av att det finns människor som vistas i vårt samhälle som är farliga. Och de ska vi skydda våra döttrar, våra systrar och oss själva ifrån. Ja visst, just så är det. Tyvärr finns bara allt för många människor i vårt samhälle idag som är livsfarliga. Detta på grund av den politik som bedrivits av Kristdemokraterna och andra PK-partier. Och när ska vi som samhälle ta ett ansvar för människor som vi faktiskt har gett möjligheten att bygga en ny framtid? Ansvaret måste naturligtvis i första hand ligga på dessa människor själva, att sköta sig. Att begå brott vittnar inte om ett bra sätt att försöka bygga en framtid i Sverige. Så mycket av motprestation måste vi ha rätt att begära, att de som har fått ett uppehållstillstånd i Sverige inte tackar oss genom att skada andra människor i vårt land. Ska möjligheten att sona sitt brott vara olika beroende på vilken nationalitet man har? Ja, bara svenskar har en självklar hemortsrätt i Sverige. Man kan ha förklaringar som är att människor har kommit traumatiskt till Sverige, man har svårt att komma in i det svenska samhället. Men lagen ger ju faktiskt möjligheter för utvisning. Lagen ger möjligheten. Ändå använder sig domstolarna sällan av denna möjlighet. Det är det som är problemet. Men de exempel som målas upp, det är ju de som gör det här lite märkligt. Du tar bara exempel på människor som är vad du säger, utlänningar eller utrikesfödda. 1976 så började jag som polis och han med åtminstone 25 år. Och jag skulle kunna tala om för det att jag skulle stå i den här talarstolen i timmar och tala om hur svenskfödda människor beter sig illa. Så på något sätt så känns det som om du vill skapa bilden av att det är ett invandrarproblem. Vad vi här talar om är brottslighet från vissa invandrares sida. Vad kan det vara om inte ett invandrarproblem? Tittar man på forskningen vad det gäller till exempel våldtäkter, och vi pratar oftast om exemplen i överfallsvåldtäkter, så ökar inte de. Moderatpolitiken ger här prov på en frigjord hållning i förhållande till sanningen. Antalet utomhusvåldtäkter har ökat kraftigt sedan mitten av 90-talet. Även om våldtäkterna skulle ha legat på en konstant nivå så hade det utgjort ett problem eftersom varje brottsoffer är ett brottsoffer för mycket.
Från Oslo vet vi att nästan samtliga överfallsvåldtäkter där begåtts av utomeuropeiska invandrare. När det gäller våld så kan man inte heller forskningsmässigt säga att detta går att knyta till någon nationalitet eller liknande, utan det är typiskt en ung man på krogen. Han får en smäll och ger en smäll. Det är så att lagstiftningen medger utvisning i vissa fall, och jag tycker att lagstiftningen ska hantera en person som har begått ett brott på ett likvärdigt sätt. Men på det sättet som Kenneth Ekeroth framför detta, så målar han ut en grupp för att vara mer benägna än andra till vissa typer av brott. Det finns ingenting i forskningen som överhuvudtaget stödjer detta. Så jag tycker att har man lite ansvar, tar man sitt uppdrag på stort allvar, så måste man också vara lite försiktig med vilken bild man målar upp. Vad SD-motionen så att säga målar upp en bild av är att de flesta utlänningar på svenska fängelser har begått brott. Det lär ingen forskning kunna motsäga. Nu har inte jag samma sjukliga fascination för brott och läsa domar som Kent Ekeroth. Skydda eller värna den som har blivit utsatt för brott. Det verkar inte, precis som Emma Henriksson var inne på, vad man vill göra för att stävja att brott uppkommer, utan här ska vi göra oss av med ett problem som ni har pekat ut, precis som man vill göra sig av med kackelackor i ett förorenat hus. Innebär det då att Sverigedemokraterna återigen i den här debatten säger att man ska bryta internationella konventioner? Eller att vi ska bryta Genèvekonventionen? Det känns väldigt luddigt det här, vad det egentligen är som ni är ute efter. Ska vi bryta mot internationella konventioner som jag tycker bör stå över svensk rätt och vara en del av svensk rätt? I normalfallet kan brottsliga utlänningar utvisas utan att Sverige bryter mot internationella konventioner. Som detta diagram för 90-talet visar är det bara en liten grupp, den rödmarkerade, som fått uppehållstillstånd med asylskäl. Det är klart, hade det varit någon, ska vi säga, försök till att vara nyanserad, så skulle naturligtvis Kent Ekeroth också sagt att det är en försvinnande liten del av alla invandrare som är kriminella. Det här skulle bli en helt ny rättsprincip om vi i just detta fall fattar konsekvensbeslut helt oberoende av individens förutsättningar, helt oberoende av barn som blir lämnade utan föräldrar, helt oberoende av personer som är gifta med den här personen och så vidare. En annan sak som nämns i reservationen här är att människor som besöker sitt före detta hemland och har fått uppehållstillstånd som flykting ska utvisas. Menar ni att en människa som har fått permanent uppehållstillstånd i Sverige åker tillbaka till Irak efter 3 år när det har blivit lugnare där, ska bli utvisad från Sverige för att han gör det? Det är en oerhört märklig slutsats. Jag tror att de allra flesta fall är det bra med permanent uppehållstillstånd istället för tillfälligt uppehållstillstånd, därför att annars är tillvaron osäker. Själva innebörden av att vara flykting är att man i en akut situation får skydd undan förföljelse. När 1951 års Genèvekonvention tillkom så var tanken att asyl skulle vara en temporär åtgärd. En flykting skulle återvända till sitt hemland så snart omständigheterna medgav det. Men i praktiken är det nu andra drivkrafter än skyddsbehov som har tagit över handen. Det är så osakligt att det egentligen inte är värt att diskutera.